Shalom allihop och välkomna till den tredje videon i den här serien. Idag har vi en något kortare vers att gå igenom. Och det är också dags att börja titta på hur vi böjer verb. Men först låt oss repetera vad vi har gått igenom så långt. Och kom ihåg att de två första bokstäverna bet och resh, det är de två bokstäver som bildar ordet för son, bar. Det arameiska ordet för son, vilket lägger detta i en tidsaspekt efter återkomsten från Babylon till den andra tempelperioden. Så att vi finner just det arameiska ordet för son och inte det hebreiska bein. Det pekar på att Jesus, Yeshua, är uppenbarad som en hemlighet till att komma till den andra tempelperioden. Så kom ihåg de här aspekterna, så kommer vi få se en annan sak i den tredje versen som också pekar på Jesus i denna andra tempelperiod. Men om vi börjar med att läsa nu då igen, så står det Bö, rej, sheet, in, beginning, inte nödvändigtvis i begynnelsen eftersom det inte finns någon bestämd form här, men i begynnelse. Bara skapade. Elohim, Gud, den sanna guden. Ett, som pekar på vad som skapades. Ha-sha-ma-im och ma-jim, himlen eller himlarna. Im på slutet, maskulin, pluraländing, alltså pluralform, och sen bestämd form här i början. V, ett, och något mer som skapades. Ha, arets, jorden. Och sen går vi till nästa vers. Vö ha arets. Först har vi en konjunktion och sen återigen jorden. Ha jö ta. Och vi kommer komma tillbaks till det här ordet lite senare. Det kommer ifrån ordet ha-ja, som är maskulinum maskulinum formen då, grundformen kan man säga. Det är två a. Vi kommer se det lite längre fram.
Så det här är då femininformen för det här ordet. Därför att jorden här, jorden, är huvudsakligen oftast en feminin form eller ett feminint ord. Så därför återfinner vi här ordet för var i dess feminina böjning då, alltså tredje person femininum singular. Nästa ord, tohu, i betydelsen tomhet, som i en öken, att det är öde. Va, bohu, också tomhet, men mer i betydelsen avsaknad. Så de här två orden brukar översättas i 1917 års översättning, till exempel som öde och tom. Sen nästa ord, vö, ho, sheh, och mörker. All, eller där är A-et, all, pö, nej, ovan eller över, ansiktet av, konstruktformen, alltså ansiktet av det som kommer sedan. Tö, hom, och 1917 års översättning översätter detta med djupet, och det verkar vara en väldigt vanlig översättning både i svenska och engelska översättningar. Det kan också betyda havet i betydelsen att det rör sig vilt och att det ljuder vilt. Så det är som en vild aspekt i det här ordet här, som kan betyda djupet eller havets djup och eller havet. Så över ytan, ansiktet av djupet eller havet. Vö, roach. Konjunktionen här i början, vanligtvis översätts det med och, men eftersom ordet här borta har en lite av en vild karaktär, medans roach här, som kan betyda ande men också bris, det är någonting lugnare här. Så att varför skulle man inte kunna översätta det med men också här till exempel, som är synonymer för att visa på en kontrast här emellan. Men i vilket fall som helst, roach, som kan betyda ande eller vind. Så läser vi vidare. Elohim, Gud, den sanna guden. Så alltså Guds ande eller anden av Gud, anden hos Gud. Och så, ja, vi ska också säga här, jag sa förra gången att de här strecken här som är ett A som står lite till höger här, att man läser dem före bokstaven. Och det gäller i det fallet här till exempel med det här skett. Det är några av de här laryngalerna, strupljuden, när de står sist i ordet och med ett ljud, då läser man
vokalen A här före bokstaven. Men i fallet här då så gäller inte det, utan här läser vi som vanligt, oftast, rättare sagt, som oftast vokalen efter bokstaven här. Så mö, ra, ske, fett. Och detta är en vad heter det, participform av verbet. Och det här är lite speciellt mot alla andra verb som vi har tittat på hittills. De har som till exempel här ha-ja, som har två a här. Det är grundformen som man utgår från för böjningarna. Det här ordet här kommer från när man har andra vokaler här, så får det en annan betydelse. I det här fallet ordet kommer ifrån när man har två såna här som här borta, två såna här punkter. Men de uttalas som i och e, och de kallas för pl då. Vilket är en mer intensiv form av grundordet, kan man säga. Så men vi ska inte gå djupare på det än så länge. Bara ha det i åtanke. Så det är lite av en intensivitet i det här ordet här. Och fram till F-et här. Det läses som F eftersom det saknas en punkt där. Så läser man det som F. Det är då den maskulina formen, och sen slutändelsen här, et, gör det till ett feminint ord, eftersom roach här, som är den som utför handlingen här, roach kan vara antingen maskulinum eller femininum. I detta fallet här, i den här versen, så står verbet i femininum singular. Det är mycket information, men det är bra att ni har sett den så länge i alla fall. Nästa ord, alpenej, återigen över ansiktet av ha majim, vatten eller vattnet, eftersom det är bestämd artikel här. Och vatten, det kan antingen vara singular eller plural då. Så kommer vi till nästa vers, versen för dagen. Och vi börjar här. Va jo mar. De här alef är, har ju inget ljud i sig själva, utan de får ljud av de vokaler som tillhör, som här till exempel. Och när det är ett streck under här så är det, åtminstone i många fall, så handlar det om en speciell verbböjning.
som kallas för konsekutiv form, alltså fortsättningsform på det som har varit innan. Så vi kommer inte gå igenom de här speciella böjningarna idag, utan det hoppas vi får återkomma till vid ett senare tillfälle. Men ordet som det utgår ifrån är ordet här, som är amar. Båda dessa är a-ljud. Och grundformen är alltid i maskulinum, så det är någon som har maskulinum tredje person singular som har utfört en handling, det vill säga sagt i det här fallet. Och här ska vi komma ihåg från första versen när vi återfann bar alldeles precis i de två första bokstäverna. Så om vi tittar på de här tre bokstäverna här, så återfinner vi ett annat ord som uttalas i en punkt, det är ett i, så i mar. Och punkten inuti m:et här, det betyder att det är dubbelkonsonant, så det är två m. Vilket ofta är fallet, eller många gånger är fallet när det är en punkt i en bokstav. Och det här är ett arameiskt ord för ett lamm. Och det finns tre gånger i Gamla testamentet, eller i Tanakh, i Esras bok kapitel 6, vers 9 och 17, och i kapitel 7, vers 17. Så de ställena kan ni titta på själva. Så återigen så finner vi ett arameiskt ord för en bild av Jesus. Och eftersom det är just det arameiska ordet som är valt, så blir det lagt till en speciell tidsperiod, eftersom arameiskan införlivades ju då i den andra tempelperioden. Så det lägger in Jesus i en speciell period i tiden. Så vi ska komma ihåg att det är om vi går till ordet här igen då, som är tredje person maskulinum singular, som säger någonting som är fortsättning på det som var innan, när jorden var öde och tom och mörker var över djupet. Det här ordet kanske ni känner igen vid det här laget. Tre punkter, ett e-ljud, och sen de här två lodräta punkterna säger att det är ett kortare e-ljud. Så Elohim, Gud, den sanna guden. Och sen har vi detta ord, vilket också är en speciell form, en speciell böjning som vi kommer inte fördjupa oss i detta, men det är en jussiv form kallas det, vilket betyder att det är en direkt uppmaning i tredje person, en uppmaning till tredje person maskulinum singular, att vara eller existera. Och sen det här ordet kanske många av er känner igen, år. De här vav här, när de har en punkt ovanför så är det som ett å, och när det är punkt i mitten så är det som ett u, och då läser man inte ut själva v, utan
Det är bara vokalljudet or som betyder bland annat ljus eller vissa relaterade ord. Men låt oss för ögonblicket bara översätta det med ljus. Och vi kan också kolla på pluralformen. Så det är orim. Återigen maskulinum pluralending, alltså pluralslut. Im på slutet. Och en vanlig översättning på det är stjärnor. Så ljusen på himlen, stjärnorna på himlen. Och det här kan vi också. Vi kan vänta med det så länge. Vi kan gå vidare till de två sista orden, vilka är nästan samma som de här. De ser nästan likadana ut. Men återigen, vi har den här vav med ett streck under. Så det här är en konsekutiv form, precis som ordet här borta är en fortsättning på det som var innan. Så är det här en fortsättning på det som skedde innan, det vill säga efter uppmaningen att det skulle vara ljus, så kommer en fortsättning. Och det var ljus. Så. Vi ska också kolla på ett ord som det ord som vi började med hela serien att titta på, nämligen ordet för en fader eller ancestor, alltså en föregångare längre tillbaks i tiden än bara första generationen. Så den består av de första två bokstäverna, Alef och Bet. Så den hamnar först i ett grammatiskt lexikon, i en ordbok. Och Alef är stumt och under Alef står det ett A-ljud och sen har vi Bet då. Och det utläses som ett V eftersom det saknas en punkt inuti. Så när det är punkt som här nere så är det B och när det är utan punkt så är det V. Så man läser det som av. Och det som är speciellt med det här ordet, även fast det är i maskulinum, det är maskulint ord, så när man böjer det till plural, så det har ett undantag från de vanliga reglerna där manlig pluralslut då, eller böjning är im, im eller ijm, im. Så detta ord har istället femininum pluraländing, åt. Så man läser det som avåt, avåt. Så det är ett av några undantag från de generella reglerna. Så, vi ska bara lite kort titta på böjningar också av verb. Det är inget vi har ägnat egentligen någon tid alls åt, mer än att vi har kollat på några grundformer ibland, som här till exempel. Så, men om vi ska börja med de viktigaste punkterna så är det att grundformen till ett ord är perfekt form, singular, tredje person, maskulinum. Och det finns flera olika varianter där kan vi säga. Men grundvarianten är med A då. Det är liksom
Det är det man utgår ifrån. Och sen kan man få andra varianter av dem med andra vokaler och ibland också vissa tillägg, framförallt i början av ordet. Och då ger det andra betydelser, vilket vi bland annat såg i förra versen när Guds ande svävade över vattnet. Då hade vi istället IE, och vilket är en mer intensiv form av ordet. Men de här A-formerna kallas för kal. Kan vara bra att ni har hört det tills vidare. Och sen utgår man använder det här ordet som betyder att göra eller arbeta, som är P och sen ein, som också är ett ljudlöst ord, och lammet ett L alltså, så att det är P och L kan man säga. Så ordet för svävade i andra versen, eller svävande, det är formen av PL, alltså PL med IE. Så man får olika extra betydelser genom andra vokaler och ibland tillägg i början av orden. Så det är därför jag har skrivit upp det här ordet här, för att ni ska ha sett det. Det är någonting som används i grammatiken. Men låt inte detta bli en börda än så länge. Vi ska inte lägga någon energi på det. Men om vi återgår till det första verbet i Bibeln, som är skapade alltså. Tredje person maskulin och singular, när Gud skapade himlarna och jorden. Det ordet är bara. Och om det istället är tredje person singular femininum, det man gör då i huvudsak, det är att det här blir ett sånt här tecken där, och sen har man AH på slutet här, och AH i slutet på ord, i många fall visar det att det handlar om femininum form, och det gäller då både i verb och substantiv. Så och det kolonet där, som det ser ut som ett kolon, det ska utläsas som ett schwa, ett kort som ö-ljud. I vissa fall är de också ljudlösa de här, men det här ska det läsas som ba, bara. Och det här ordet har också att göra med bar son. Och det finns ett annat ord som har att göra med det hebreiska ordet bein för son, som är bana. Jag tror inte jag har talat om det tidigare, men i det här fallet här, bara, så var böjningen, eftersom det slutade på alef. Och här har vi en annan böjning när det slutar på hej. Det som sker då, återigen, den andra vokalen här blir ett sånt där tecken som ser ut som ett kolon. Och sen läggs det in ett T, A, före H där. Så detta läses som banöta. Återigen AH på slutet, oftast femininum. Och det precis som bara betyder skapa, forma, göra, i olika betydelse för olika böjningar,
Så ordet här har också en något liknande betydelse, nämligen att bygga antingen bokstavligt eller bildligt, att bygga en familj, att uppfostra barn och så vidare. Sen har vi nästa ord. Kanske det viktigaste än så länge, eftersom det här ordet förekom i andra versen. Återigen, H på slutet, hej på slutet. Kolon kommer in och ett T, A, före H-et. Så, ha-gö-ta. För att påminna er, det var därför att jorden var öde och tom, och jorden är femininum, singular, tredje person. Slutligen kan vi kika på verbet som ligger till grund för första ordet i denna vers, nämligen amar, som betyder att säga eller kommendera. Och detta böjs efter första bokstaven som är ett alef. Den ser ut precis som det första ordet här, bara. I det här fallet ser det samma ut som det här. Kolon kommer in där istället för A-et, och sen AH femininum slut. Så jag hoppas kunna göra lite fler videor om speciellt böjningar, där vi repeterar ordentligt, och vi försöker inte gå över så snabbt, utan gå igenom noggrant, och att repetera många gånger så att vi verkligen lär oss och att det sitter ordentligt. Jag har lite olika planer hur jag ska göra det, så det hoppas jag att det ska bli verklighet. Så vi kan avsluta med att läsa några verser ifrån Johannes evangelium. Kom ihåg det vi kikade på precis i början här. Vi återfinner bokstäverna för ett lamm. Och Jesus, och det arameiska ordet för lamm, det lägger in ordet till den andra tempelperioden, och Gud sade och kommenderade ljuset att vara. Så Johannes första kapitel. Så ser vi. Kan vi läsa? I begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Densamme var i begynnelsen hos Gud. Allt blev till genom honom, och utan honom blev ingenting till som har blivit till. Och det är precis det vi kan se här, att vi återfinner ett ord, ett arameiskt ord för lamm här, i ordet för att säga, när Gud sade att det skulle bli ljus, och det blev ljus. Så
Tack för att ni har lyssnat och tittat, och Gud välsigne er allihopa i Jesu Kristi namn. Amen.